hyfsad hygien i röven. Torkar den med papper så när han blir smutsig. Som de flesta gör liksom. Man särbehandlar ju röven lite på det sättet. Att, det är den enda kroppsställen där man nöjer sig med att torka med papper när det kommer ett bajs på den. Om man hade fått bajs i pannan till exempel. Hade man inte bara tagit lite hushållspapper. Torkat bort det och sen gått ut i stan och låtsas som ingenting. Man har ju tvättat med vatten åtminstone. Men det konstiga är att jag aldrig haft en infektion i rövhålet. Trots den här ganska bristfälliga hygienen. Alla andra kroppsöppningar har drabbats. Jag har haft halsfluss, jag har haft öroninflammation. Rövhålet, ingenting. Det måste sitta något sådär extra bra immunförsvar just där i rövhålet liksom. Som gör det bättre än andra kroppsöppningar. Det är ju faktiskt bättre. Men jag önskar faktiskt att alla mina kroppsöppningar hade varit rövhål.